27 eller 28. Vad säger den? Figuren visar grafen till tredjegradsfunktionen. Jag skriver här. Y är lika med AX upphöjt till 3. Därmed BX upphöjt till 2. Därmed CX. Därmed D. Bestäm konstanterna av B, C och D. Det enklaste ni kan se är D. När x allihopa där här blir 0, när x är 0, allihopa den här är 0. Så har vi den här punkten där. Så 0 och 24. Så vi har 24 är lika med D när x är 0. Då har vi hittat redan. Och vi kan svara här. A, B, C, D. Och det är 24. Okay. Tre bokstäverna, konstanterna kan vi hitta här. Vi har negativ 2 och 0. Har vi heter den 3 och 0. Och sen 8 och 0. Säkert vi kan göra på det här sättet. Vi kan använda först den där första där, negativ 2, 0. Så har vi 0 är lika med. A multiplicerar med negativ 2 upphöjt till 3. Addera B multiplicerar med negativ 2 upphöjt till 2. Addera med C multiplicerar med negativ 2. Addera med 24. Så har vi, om vi subtraherar båda led med 24 så får jag negativ 24 här är lika med negativ 8a addera med 2b, 4b, förlåt. 4b, det blir positiv, den subtraherar med 2c. Kom ihåg att vi har den första ekvationen som vi har nu. Jag ringar in den. Den andra har vi 0. Där är en annan penna. 0 är lika med A multiplicerar med 3 upphöjt till 3. Jag behöver ingen parentes just nu. 3 upphöjt till 3. Därmed B multiplicerar med 3 upphöjt till 2. Därmed C multiplicerar med 3, därmed 24. Som den här första här har vi negativ 24 är lika med 27a, därmed 9b, därmed 3c. Då ringar jag in den också. Det var vårt andra. Sen vår tredje har vi också 0 är lika med, nej. Jag vill inte ha grön. Där är en annan penna. 0 är lika med. A multiplicerar med 8 upphöjt till 3. Därmed B multiplicerar med 8 upphöjt till 2. Därmed C multiplicerar med 8. Därmed 24. Om vi subtraherar båda led med 24 så får vi negativ 24 i vänster led. Så har vi 64 multiplicerar med 8, 216, nej. 200 någonting i alla fall. Vi behöver ingen miniräknare, oj fy. Ja, ska vi titta. 64 multiplicerar med 8, jag tänkte att jag skulle 2, och sen 3, 48. 512 har vi 512a därmed 64b därmed 8c och det är vårt tredje. Okej, men jag tror vi kan förenkla faktiskt allt det här med en etta. Okej.
har ettan. Jag kallar den för etta. Så om jag tar ettan då. Ettan. Och dividerar jag alla med 2. Så skriver jag här. Negativ 8a. Och där är 4b. Så där är 2c. Är lika med. Negativ 24. Om jag dividerar allt den här med 2. Så får jag. Negativ 4a. Och där är 2. B. Så tar vi med C är lika med negativ 12. Det här är min förenklad A. 2 ändå. Men jag kan dividera allt med 3. Det blir bra tror jag. För jag är negativ 27 A. Och där är med 9B. Och där är med 3C är lika med negativ 24. Jag dividerar allt med 3. Så får jag 9 A och därmed 3B och därmed C är lika med negativ 6. Nej, 8. 8 blir det. Men jag ska ta 3 ändå då. Så har jag. Där är 3. Jag kallar den för 3. Den här för 2. Så har jag negativ 512 A. Och där är med 64 B. Och där är med 8 C. Är lika med negativ 24. Jag dividerar allt den där med 8. Hoppas jag att det funkar. Och det måste vara här 64 A. Och där är med 8 B. Och där är med C. Är lika med negativ 3. Är det? Ja, negativ 3. Så har jag den. Jag ska skriva in i sida så att vi löser den också senare. Som ni ser nu, vi har 3 ekvationer. Och det är linjär ekvation i 3 obekanta variabler. Ska vi fortsätta? Nu ska jag säga att det här är 1. Nej. Här är 1. Här är 2. Och där är 3. Jag kan använda, jag säger använd 1 och 2. Ni ser sen varför. Jag kanske berättar lite där. För att jag har en minus sidor och plus sidor. Här är negativ 4a. Och där är 2b. Så där är c är lika med negativ 12. Så har jag 9a. Och där är 3b. Och där är c är lika med negativ 8. Så om jag adderar den. Så får jag 5a. Och där är 5b. Det här är 0. Är lika med negativ 20. Så att om jag förenklar den genom att dividera med 5. Så är jag A plus B är lika med negativ 4. Jag ringer in därför att vi behöver dem sen. Jag kallar den för 4. Använd nu. Använd. Ett och tre. Så har vi ett är negativ 4a. Och där har vi 2b. Så där har vi c är lika med negativ 12. Sen har vi 64a. Och där har vi 8b. Och där har vi c är lika med negativ 3. Så har vi 60. A. Och där är med 10b. Den är 0. Är lika med 15. Så om jag förenklar den här genom att dividera igen med 5. Så har jag 12a. Och där är med 2b. Är lika med 3. Jag kallar den här för 5. Så om jag använder 4 nu direkt. Så har jag använt. Skriver jag kanske här. En annan penna kanske så att
kommer inte. Bli förvirrad på allting. And then. 4 nu. Så är jag A plus B är lika med negativ 4. Om jag subtraherar båda led med B, så är jag A är lika med negativ 4 plus B. Så vad heter den? Ersätt, säger det. Ersätt 4 med IE, inte med. Ersätt inte 4, 5 nu. 5. Ersätt 5. Nej, det var fel. Det var fel. Ja, men ersätt i alla fall. Vi ska ersätta någonting. Ersätt. A. I. 5 kanske. Bättre. Bra. Nu har vi 12A. Addera med 2B. Är lika med 3. Så vi ska ersätta A då. Har vi 12. Sen har vi negativ 4 plus B. Det är vårt A. Addera med 2B. Är lika med 3. Oj, förlåt. Det är negativ 3. Ja, negativ 3 är det. Finns det något som jag har missat då? Det är mycket man kan missa här. 48, negativ 48. Addera med 12b. Addera med 2b. Lika med negativ 3. Addera vi båda led med 48. 48. Så får vi den är 0. Så har vi 14b. Är lika med 45. En sak som jag missade här. Ser jag nu. Skulle subtrahera med b. Så allting den här. Ersätts med. B. Subtrahera med b. Så har vi minus b där. Minus b där. Så har vi 48. Minus 12b. Så den här blir. Nu ser jag mitt fel där. Här blir det negativ 10b. Dividerar vi båda led med negativ 10. Negativ 10 där. Här har vi b lika med negativ 4,5. Nu har vi. Ska vi gå tillbaka där nu då. Här blir negativ 4,5. Ska vi gå tillbaka. Titta på, nu kan vi läsa A här nu, där vi kan använda en annan penna så att varje rad är en annan penna. Så har vi A är lika med negativ 4 minus B. Det är fortfarande 4 som vi använder. Så A är lika med negativ 4, subtraherar med negativ 4,5. Så har vi A är lika med negativ 4. Addera med 4,5. Då har vi A är lika med 0,5. Positiv. Vi ska gå där. A är lika med positiv 0,5. Det är bara C kvar. Vad kan vi använda C? Kan vi använda vilket som kan använda C är positiv. Så vi kan använda 3. Använd. 3. Kan vi ha 64, kanske det för, multiplicerar med A, addar med 8, multiplicerar med B, addar med C, lika med negativ 3. Ja, jag vet inte. Så har 64, multiplicerar med 0,5, addar med 8, multiplicerar med 4,5, det är samma sak som negativ 9,5, kanske det är bättre att göra så. Addar med C är lika med negativ 3. Hälften av 64 är 32. 4 gånger 9. Den här blir 4. Så
4 gånger 9 är 36. Så, och därmed C är lika med negativ 3. Vad blir det? Negativ 4. Och därmed C är lika med negativ 3. Så, addera vi båda led med 4. Med 4. Den här är 0. Så C är lika med 1. C är lika med 1. Ska vi se om vi har fått det riktigt nu? Ja. Det var sant. Men det var lång genomgång.